Jag skiter fullständigt i mina grannar. De har valt det här området. Får de ta lite skit och så. Nej, men jag kör bara liksom här runt där så förlåt. Vi får köra lite närmare också. Kan jag zooma? Dra igång den nu. Fy fan nu. This is gonna suck. Jag vill inte göra det där. Kör.